Så ska vi slå på lite här. Nu har vi stannat till här vid en. Nu står jag precis vid det diket som jag pratade om i en tidigare video. Jo. Och jag har fått en fråga. Vad skulle hända om man grävde en vägtrumma mellan? Och det är en gammal vägtrumma här. När vatten... nivån går upp till en viss höjd så kommer ju vattnet att rinna från den högsta sidan till den lägsta. Tills dess att det kommer under vägtrumman, då skulle det förmodligen bli stående vatten i vägtrumman som inte rinner varken åt ena eller andra hållet. Och så skulle det så småningom torka. Så det kommer inte bildas någon hävert som kommer att suga upp vattnet ur Östersjön och liksom suga det ner till genom vattensystemen ut till västkusten. Och det förstod ju naturligtvis frågeställaren också, men frågan var lite mera hypotetiskt ställd. Mera som ett roligt tankeexperiment så att säga. Vatten till kaffe här. Så. Det finns... nämligen en anledning till, en historia bakom varför jag kokar kaffet som jag gör. Och historien kan man säga börjar här. Förr i tiden så drack jag alltid bryggkaffe eller kokkaffe. Jag hade någon bryggare hemma av något slag, pergulator, men det var sällan jag använde den, utan jag, när jag gjorde kaffe hemma så kokade jag och så drack jag på jobbet bara. Men sen så träffade jag min fru och då började vi dricka någon variant utav turkiskt kaffe. Och nu har jag tagit med här och tänkte visa. Vi hade inte den här, för det är en lite... just den här har jag faktiskt köpt i London. Men... det finns ju i Sverige också. Här kan man ju se då att den är väldigt mycket mer finmalen än vanligt bryggkaffe. Och så behöver man... en sån här liten bryggare. Nu ska vi först koka upp vattnet.
ställer vi av det så länge. Det ska vi ha sen. Så. Det är lite omständigt att göra det här ute i skogen, det ska erkännas. Men det går. Sen ska man då alltså rosta på lite på det här sättet på pulvret. Så att det liksom ryker lite. Och det här är ju lite lättare att göra då när man har gasbrännaren än spritbrännaren. Och därefter fyller man i vatten. Och sen ska det här liksom kokas upp ett par gånger. Oops. Ja, det kokar över lite, men det gör inget. Ta på en till här. På det här sättet så får man liksom en skumkrona. Och sen fyller man på kaffet i koppen. Så. Och så rör man runt lite med skeden. Så. En variant utav turkisk kaffe kan vi säga. Eller bosniskt om man så vill. Nu ska det här stå och sjunka lite. En vidare utveckling utav det här sen då. Förutom då att gå från det här väldigt finmalda kaffet till vanligt bryggkaffe. Det var det vi använde. Helt vanligt bryggkaffe. Koka i den här Ibrik, tror jag det heter. Något sånt. Och rostade på den lite på plattan först. I med vatten. Och koka upp ett par gånger och sen i koppar. Det blir ju ganska omständigt när man ska göra så, man ska göra mer än en kopp när den här rymmer en kopp. Nu finns det ju större såna här som rymmer mer än en kopp då. Så det finns ju liksom som rymmer 4 koppar. Och det ska tilläggas att man använder ju inte såna här stora koppar eller tekoppar egentligen, utan till det här kaffet så använder man ju typ en dockservis kan man säga, med mina mått mätt. Och då räcker den här kanske till 2 koppar. Så att det är, ja. Men i alla fall då, så som en vidareutveckling då, så använder vi vanligt bryggkaffe. Sen började min svärmor att göra det lite enklare. Så istället då för att koka upp på plattan igen efter att man har hällt i vattnet, så tog hon bara kaffepulver i den här och hällde på hett vatten. Och sen lät det sjunka lite och
tömde upp i muggar. Och då tänkte jag det att om man nu kan göra så att man bara tömmer kaffet direkt i den här på med hett vatten och sen över till en mugg utan att låta det koka upp emellan, då kan man lika gärna hälla kaffepulvret direkt i muggen och hälla på hett kaffe. Så då började jag göra det. Och på det sättet att ha direkt i muggen, det har jag i alla fall gjort de sista 13 åren. Så det är historien bakom varför jag gör mitt kaffe på det sättet som jag gör. Så det är en vidareutveckling på det här turkiska kaffet. Helt enkelt. Det blir lite skillnad i smak på det här kaffet. Dels så är väl rostningen lite annorlunda. Men malningen påverkar faktiskt också. Hur grovt bönan är mald påverkar smaken på kaffet också. Verkar det som. Och exakt vad det beror på, det vågar jag faktiskt inte säga. Det finns det säkert någon som kan förklara, men... Även här så blir det lite sump i botten på koppen. Det blir inte riktigt lika mycket, för det mesta sumpen blir ju kvar i den här lilla kaffe... kokaren eller vad man ska säga, men det blir lite den här, så att den kommer jag slå ut nu innan jag diskar ur muggen. Det var väl allt för den här gången härifrån. Då ska jag packa ihop och ge mig av hemåt helt enkelt. Ja. Än en gång då så vill jag passa på att tacka för visat intresse och alla fina kommentarer som jag har fått. Verkligen roligt att så många har kommenterat och kommit med olika idéer och förslag och ställt frågor och sådär. Det är jätteroligt. Och jag hoppas att ni fortsätter att titta och kommentera. Så ses vi igen i nästa video. Hej då!